Du, Selma. Ja? Får jag fråga dig en sak som jag frågade förut när de var här, men som du inte ville svara på då? Ja? Där du sa om att körkaren står ditt hjärta närmast av alla böcker du skrivit. Ja, det får du fråga. Men jag svarar inte. Ja, men jag läser i dina böcker. Ja, jag läser ju de här fantastiska sagorna om Värmland och skröner, vad heter det inte så? Jag läser ditt fina tal till din pappa och jag gråter för att det är så fint. Och din pappa. Jag julledrar alltid någon fantastisk historia om en lerfåglan läst av dig. Det där om din pappa, det var... Jävla kräck. Och supp ihjäl sig. Jag hoppas han brinner i helvetet. Ett jävla kräck som har förstört mitt liv. Selma, så där kan du inte säga. Var det dåligt? Ska jag be att någon kommer? Lilla vännen. Lilla vännen. Ska du inte ta lite färg? Jag tar när jag själv önskar detta, annars inte. Alltså nej tack. Skriv inte på näsan någonting. Slisk som slisk, det är ändå för spriten man dricker, som han plägade säga. Nu önskar jag. Tack. Vill du höra en liten skröna? Ja. Om fyllot som gömde i blomkannan. Han hade en vattenkanna som han var noga med bara var hans, för den skulle han vattna blommorna med i sitt rum. Men en gång tog frun den av misstag och vattnade. Och dagen efter hörde hon vansinniga skrik därifrån och vi rusade dit. Och där stod han i sina skitiga kalsonger och svettade och så var alldeles darrig och pekade på blommorna. Och de var allihop klokare. Tålde inte brännvinnet som han gömt i blomkannan. Och så gråt och anklagelser. Hans egna barn misstrodde honom, så han var tvungen att gömma gudsdropparna i blomkannan. Det var denna misstro av hans närmaste som drev honom in i denna djupa förtvivlan. Som hans konstnärs natur inte orkade med. Han var ju så känslig. Allting skulle vara så sensibelt och konstnärligt för att han var en sån konstnärs natur. Och de är ju så känsliga. Så känsliga. Synne för skönhet. Ta ett glas i glada människlag. En visa, ett glas gott vin understundom. Understundom. Varje minut. Och vi förstod inte hans konstnärs natur. Vet du vad? Jag hatar konstnärer och konstnärs natur och skönhet och sensibilitet. Han låg där och svettades. Svällde upp. Det var som om hans ansikte blev degigt. Svampigt som på ett lik. Man kunde nästan riva köttstycken ur kinden om man velat. Det ville jag ibland. Dött kött. Uppsvällt som på ett lik. Förstår du hur det var? Växa upp med ett lik. Växa upp med en död. Nej. Han hade inte alltid varit sån. En gång var han varm, rolig. Jag hade älskat honom så fruktansvärt. Älskat? Innan han blev lik, innan allt föll sönder, han, Mårbacka. Vi, jag. Värst är att jag inte kan komma ihåg hur de andra ser ut. Mamma och mina syskon. Det var som om vi hade stått i en cirkel runt pappa i alla år och sett honom ruttna bort. Och ingenting annat betydde någonting. Vi stod i en cirkel. Såg in mot mitten. Men vi såg inte varann. Så hemskt. Det enda vi såg var ett levande lik som spydde och grät och ljög och skällde ut oss. Ingenting annat betydde någonting. Vi hade ju kunnat se varann. Vi hade ju kunnat se någon annan än honom.
inte ihåg hur mamma såg ut. Jag kommer inte ihåg hur mamma såg ut. Jag tror hon var underbar. Hon var en sån fin mamma, tror jag. Jag borde skriva om henne någon gång. Jag har aldrig skrivit om henne, för jag kommer inte ihåg hur hon såg ut. Tora! Snälla, snälla Tora. Allt jag skrivit om handlar om pappa. Men mamma, som säkert var så fin, henne har jag aldrig skrivit om. Bara för det där skrikande, spyende, gråtande barnet fanns som pappa. Han upptog hela mitt liv. Jag hatar honom. Han var ju så fin en gång. Jag har inga barn. Jag hade ett barn, det var han. Jag ville inte att han skulle bli mitt barn. Jag ville inte att han skulle bli mitt barn. Det var därför jag måste döda honom. Men Selma, då? Jag måste. Det var nödvändigt, han dog ju så långsamt. När man super ihjäl sig så är det så speciellt. Alla känslor försvinner. Allting handlar ju bara om en flaska. Hade han fått välja mellan Selma och Alvar Renat, så vet jag vad han valt. Allting dog undan för honom. Samvetet, känslorna, allt. Och så var han på samma gång. Jag såg ju att jag hade fött ett monster. Och jag visste att det var min skuld. Jag visste det. Jag vet. Det går aldrig ur. Allting är skuld. Skuld. Det var det jag försökte säga. I talet. Jag kunde inte se någonting annat än honom. Bara se honom. Och jag visste att jag måste döda honom för att överleva. Men dödade honom, Selma, det är inte sant. Ja, det kan du inte mena. Det är sant. Jag var 21 år när jag bestämt mig. Då gick jag in till honom och sa att jag skulle resa till lärarinneseminariet. Det skrattade han bara åt. Jag visste vad han tyckte. Att kvinnor skulle ha yrken, det var vansinne, tyckte han. Jag förbjuder dig, sa han. Nästan utan att sluddra. Jag såg ju att han blev rädd. Jag såg. Han blev rädd. Jag åker, så jag. Du kan ingenting göra. Jag förbjuder dig, sa han. Du skiter i, sa jag. Du kan fara åt helvete. Det var första gången han hörde mig svära. Då förstod han att det var allvar. Då började han skrika. Du måste stanna, vrålar. Du vet att åker du tar jag livet av mig. Jag super ihjäl mig. Gör det. Gubbjävel. Det är på tiden, man låter gå fort. Då försökte han ställa sig på fötterna. Få fast mig, slå mig. Men han var för full. Han föll över skrivbordet, alla noterna. Ramlade ut på golvet. Och där låg han. Då satte jag mig på en stol och vi tittade på varandra. Vi visste ju båda att skulle jag åka skulle han dö. Och vi visste att jag inte skulle ändra mig. Pappa, sa jag. Nu reser jag mig och går. Det klarar du inte, sa han. Du kan ju inte gå själv. Du är din lågalta jävel. Och vad gjorde du? Då reste jag mig på mina ben. Haltade iväg från honom. Det har jag gjort nu i 40 år. Nej. Nej. Nej, Selman. När du berättar så här fint och ärligt, det är någonting fel. Nej, Selman. Fel.
Det är någonting fel. Vad är det som är fel? Jag tror det inte. Det är någonting du inte säger. Nej, Selma.